Idag ska vi träffa Malin och hennes marsvin. Många olika slags marsvin. Vövelmarsvin, vövelmarsvin, marsvin, vövelmarsvin. En marsvins mamma, vövelmarsvin. Födda med hår och de har ögonen upp och ganska grova. Marsvin, marsvinet, marsvinen, Malin och hennes marsvin. Marsvinet, din marsvin, vövelmarsvin, avla dem själv. Para den redan när den är 12 veckor. De föder riktigt bra. Töpa ett marsvin. Vi tar upp dem sen.